And går mellan de två backarna där. Så Eliasson Lindberg har bra skottläge, men en fot räddar Salem den gången. Och så Lindberg igen, ett snabbt frislag. Det är Andersson, Mattias Andersson, som hittar Hugo Lindspel till Lyttegård. Fortsatt tryck härifrån bortalagets första formation. Olström vända bort Skog där, och här får man tid på sig Lyttegård. Och så skottäck, och där sitter bollen. Ja, det är Elvis som tempot verkligen gick upp i matchen där. När Salem fick göra sin kvittering. Och så Sundekrans framför mål, pricka stolpen, insidan av stolpen. Lagemyr mot Lindberg, den där vinnar Lindberg. Men fortsatt Salemboll, det är Lagemyr som drar iväg ett rätt överraskande skott. Och vi har Johansson, Lindqvist vända så nära bort sin back där, och så fylla Mattias Andersson på, och så trycker Mattias Andersson iväg ett skott, och han gör det hela vägen rätt upp i krysset bakom Markström, knackar där vidare. Gabrielsson hitta Jakob Almström som har smyg upp. Johansson mot Andersson som får upp farten. Han har med sig Lindqvist och gör inget misstag där. Jättefint spel ifrån hemma. Pettersson gör sin gubbe. Fint agerat, och så ser sig utsidan av stolpen ifrån John. Får ganska gott om tid på sig att hitta Olström. Så hittar han backen. Fin räddning Ekström. Man riktigt vass backen från kapten Niklas Olström. Och så hittar man Dakala i mitten. Och så där fri får man inte släppa Amar. Johansson söker diagonalen till Lindberg. Här öppnar upp sig lite Lindberg och Andersson, och det är ett jättefint spel. Man har ett jätteläge mot bortre stolpen där. Lindberg sätter fart, men får Lindman emot sig. Och ja, så vänder sig Lindqvist bara om. Ganska slumpartet, och trycker iväg den här bollen. Vi har ledning hem. Så missar man det uppspelet. Andersson, kan han spela loss den? Ja, man är numerärt överläge här, och så sätter man den. Det är Forsman Eklund. Ja, så tappar man bollen i det där läget. Almström, han har med sig Gabrielsson. Och så en jätteviktig som är där igen. Ja, han är över allt det här bytet. Och så hittar man in det Eliasson som lägger in mot kassen. Fin räddning. Jingborn. Bollen är en av målskyttarna, den unge spelaren som får förtroende här i powerplay också. Dakala mot och vart är den där bollen? Ja, den har i trycka iväg den där mot Dakala, och så är bollen fortsatt på plan, men hemmalaget fulltaligt. Lindqvist kan gå till motattack, och det är en jätteräddning. Powerplay, ett fint tryck från Salem, men man kom till alldeles för lite avslut när Andersson på den här bollen. Sen blir, och där lägger Andersson in mot mål, och där har vi 5-4. Det är ett litet slum. Eller Lindqvist. Lindman. Olström. Dakala trycker iväg den. Det är jätteräddning från Ekström. Mål. Och Eliasson kastar iväg den. Det är fortsatt tryck här. Och bollen smittar utanför tätt. Och det är en hård duell. Axel mot axel, säger domaren. Här kommer ett sista avslut. Nu går i burgaven, och matchen är slut, och det är seger för Visby IBK. 5-4. Vilket drama vi har i ICA Max Arena den här söndagen.